Du lyssnar till Gröning och Blomgren utanför. En podcast producerad av Svenska Epoch Times. Ja, välkomna till podden Gröning och Blomgren utanför. Nu ska vi bege oss utanför och prata lite miljö, eller hur? Du får presentera vår gäst. Ja visst, och det är ju faktiskt en ära, för vi har svensk miljövårds grand old man, nästorn inom svensk miljövård, med oss idag i form av Björn Gillberg. Björn har ju då i över ett halvt sekel lett stora delar av det svenska miljöarbetet inom sin stiftelse Miljöcentrum. Han var mannen bakom avslöjandet om giftskandalen i BT Kemi. Han var mannen som stack hål på Fermenta-bubblan och att året svensk, det året ganska fort försvann från offentligheten. Och jag brukar säga att han höll på med miljövård på den tiden miljö handlade om miljö. Idag snackas ju väldigt mycket om klimat och väldigt lite om miljö. Och där har ju Björn hela tiden varit en frisk, skarp och initierad röst. Och idag ska vi prata om ett miljöfråga som nästan ingen vill prata om. Nämligen vindkraft. Välkommen till podden, Björn. Ja, tack så mycket. Ja, om man tittar på vad du har gjort, alltså om man tänker på hela din enorma gärning som du har gjort när det gäller miljövård och när det gäller gifter i mat och allt det som du har gjort, så har vi nu nästan fått en, du brukar säga så här, att klimatet nästan har blivit en religion där de troende har övertaget och avfärdar alla de kritiker som förrädare. Vad säger du om det? Det brukar du säga. Jo, det är min uppfattning att det har utvecklats till en religion, ja. Och där är man ändra troende eller förnekare. Och alla som försöker att föra en diskussion, eller de flesta som försöker att göra det utifrån, ja, naturvetenskapliga ståndpunkter och inte oreserverat bekänner sig till klimateländet, de är förnekare. Och det intressanta är ju att den andra gruppen som kallar, ja, sådana som ifrågasätter, sådana som jag till exempel, för klimatförnekare, de är ju väldigt troende själva. De flesta av dessa som bekänner sig till klimatproblematiken, att vi har klimatförändringar, de saknar överhuvudtaget grundläggande kunskaper för att ens kunna förstå problematiken. Så i själva verket har vi här troende som tror att jorden kommer att gå under om vi inte vidtar snabba åtgärder. Bråttom, bråttom, annars har vi nått en punkt där det inte finns någon återvändo. Och jag menar, det här är ju så att säga bara en beskrivning av helvetet i ny form egentligen. Jag tänker ofta på Nils Ferlins Den stora kometen, ja, som jag rekommenderar för läsning. Den passar ju in väldigt bra när folk fick för sig att det var en komet som skulle krossa jorden. Och då greps man av panik, man donerade till kyrkan för att inte hamna i helvetet. Och man sålde sina ägodelar billigt. Men det kom aldrig någon komet. Och kvar satt några gubbar och skrockade och rökte cigarr och drack punsch som hade gjort betydande ekonomiska vinster på kometen som aldrig kom. Det är något skrämmande över det här, just det här. Bråttom, bråttom, bråttom. Det fattas beslut och görs satsningar som är gigantiska. Man överför miljarder och åter miljarder av allmänna medel från EU, från svenska myndigheter till diverse projekt för att rädda klimatet. Och ofta är det inte särskilt genomtänkt. Det här är ju otrevligt. Därför att så var det för kyrkan bestämde. Och den som inte var troende råkade illa ut, och det är ungefär likadant nu. Det gives inte utrymme för en debatt överhuvudtaget på saklig grund om de här frågorna i tv, i våra stora tidningar. Där råder censur. Man avfärdar kompetenta människor med, ja, han eller hon är förnekare. Ja,
Så fort man kritiserar så blir man förnekade. Men du, jag tänker, hur känns det? För att jag menar, du har ju en sån gedigen erfarenhet och du har gjort så mycket för miljöns område att helt plötsligt inte räknas, att vara liksom ute i kylan bara för att du inte håller med om vindkraften. Så är det. Och i ett sånt samhälle kommer vi att råka väldigt illa ut. Jag menar, ett land där alla tycker lika, om jag säger så, där tycker ju ingen särskilt mycket eller får överhuvudtaget inte tycka särskilt mycket. Jag tror att Bertrand Russell skrev just denna mening 1917, om jag inte minns fel. Och det intressanta är ju att jag har ju levt hela mitt liv i konfrontation med etablissemanget. Från det jag som ung forskare 68 var väl publicerade min första bok Hotade släktled, där jag visade att det fanns en rad kemikalier, tusentals i miljön, som överhuvudtaget inte var testade vad gällde genetiska effekter, cancerrisker, livsmedelstillsatser, kemikalier vi exponerades för dagligen. Och vad man drabbas av då, det är liksom, ja, först förnekar etablissemanget att det är några problem, ofelbarhetssyndromet. Ger man sig inte, då kommer nästa fas. Då börjar man att tala om du inte lugnar dig lite kommer du att få problem med forskningsanslag. Och så kommer en kampanj i media från det etablerade. Men så småningom har folket blivit så upplyst så det börjar att bli tryck. Vi kan ta homoslyrdebatten som jag var involverad i på 60-talets slut, 70-talets början. Där myndigheter som hade tillåtit homoslyren i det längsta förnekade att det kunde finnas några som helst problem med det. Vi flygbesprutade våra kalhyggen, spred längs järnvägar och så vidare. Du, var det inte någon som sa att han till och med kunde tänka sig att duscha i homoslyr? Ja, dricka. Va? Vet ni var han satt som drack det? Nej. Satt i det rummet jag sitter nu på Uddeholmsbolagets gamla kontor som Värmlandsmetanol köpte för en del år sedan. Det var alltså en av Uddeholmkoncernens skogskillar som drack hormoslyr. Och då sa min gode vän Erik Svanqvist i Årgäng, stridbar hälsovårdsnämndsordförande, den fan var väl inte gravid heller. För det handlade ju nämligen om fosterskador på grund av dioxiderna som vi hade som biprodukt bildades när man tillverkade hormoslyr. De här dioxinerna är cancerframkallande, fosterskadande, och det fanns det mycket goda tecken på redan då, därför att det spreds i stora mängder över Vietnam under Vietnamkriget och drabbade befolkningen. Så vad hände så småningom i mitten av 70-talet? Det var regeringen Fälldin. Då trädde regeringen in och stoppade det. Då sa chefen, för det hette väl giftnämnden på den tiden som hade tillåtit det, det var en eftergift till den vilseförda befolkningen, folkopinionen. Nej, men det är turer hela tiden, men så småningom bryter ofta nya tankar och idéer igenom. Och då sitter man ju och säger, när man har ett historiskt perspektiv på det, hur kunde de vara så stolliga 20-30 år bakåt? Och så tror jag att man kommer att sitta i Sverige om 20-30 år och fundera över hur vi kunde driva fram den energipolitik som vi har idag, där man i stor utsträckning satsar på väderberoende elproduktion, för att ta ett exempel, som skapar en enorm obalans i systemen. Vi har inte backup och så vidare och så vidare. Mm. Björn, jag och Lotta, vi har ju nördat ner oss ordentligt i energifrågor. Jo. Men inte alla våra lyssnare har det, så du får gärna dra lite tunga argument. Varför kommer vi om 20-30 år att se vindkraft som ett historiskt misstag? Ja, det är väl egentligen inte så svårt.
när vi började bygga ut vindkraften här i Sverige. Det har ju varit pö om pö, men nu ska man ju satsa stort och ut till havs framför allt. Och det beror ju på det växande motståndet mot vindkraft på landbacken med all rätt. Därför att det innebär ju våldsamma ingrepp i naturmiljön, landskapsbilden. Med de här stora vindkraftparkerna, den här största uppe i norr, där det kommer att vara väl när den är fullt utbyggd 1000 vindsnurror. Det handlar ju om tiotals mil nya vägar ute i orört landskap, ledningsgravar. Det handlar ju om en gigantisk åtgång av betong och armeringskärn. Det projekt jag tänker på där uppe, innan de är färdiga, kommer de att ha malt ner ett helt litet berg för att åstadkomma ungefär 10 miljoner ton, har jag för mig, eller om det är kubikmeter, bergkross. Och det här sker ju i namnet av den goda vindkraften. Hur det går med naturen, med fåglar, djurliv, människor som hamnar i närheten av sådana här anläggningar, som får sina fastighetsvärden sänkta, gör stora ekonomiska förluster, otrevnaden, vinandet, blinkandet ifrån de här vindkraftverken. Samtidigt som människor som drabbas närmast upplever en rättslöshet. Det är en aspekt på det hela. Där samhället bara rusar på för vindkraften är god utan tanke på alla avigsidor. Och där är det ju intressant, stora naturskyddsorganisationer här som kan bråka om många gånger vad som nästan är bagateller. Här tiger de, här har de ett problem. Man vill ha miljövänlig elproduktion och ser vindkraften som det, och då bortser man ifrån avigsidorna. Det är lite hemskt det här att det är exploatering för miljön. Ja, det hemska är ju att krafterna bakom det här, de utnyttjar ju Nils Ferlins Den stora kometen jag talar om. Det är bråttom, bråttom. Och det är en försäljningstaktik, om man kan säga det är en bil eller ett hus. Om du inte slår till nu så förlorar du det här. Det är bråttom. Och därför måste vi också ändra på alla tillståndsprocesser. Det tar alldeles för lång tid att få tillstånd om vi ska kunna rädda världen. Jag har arbetat i våra domstolar ett helt liv. Började när vi fick den nya miljöskyddslagen, när kom den 69. När sen Staffan Mikkelsson och jag stämde BT Kemi på 70-talet. Och drev en process med framgång. De tvingades betala miljonbelopp i skadestånd till trädgårdsmästare Arl och så vidare. När vi började att processa att man skulle kunna få skadestånd för miljöskador, det var en otänkbar tanke. Vi vann BT Kemimålet som ändrade hela svenska miljölagstiftningen och ledde till att vi fick miljöbalken. På den tiden var det koncessionsnämnden som gav tillstånd. Koncessionsnämnden för miljöskydd, om jag inte minns fel, heter den. Erik Svanqvist i åren brukar kalla det koncessionsnämnden för miljöförstörelse. För man var ganska snäll när det gällde att ge tillstånd. Men sådana som jag och andra, Miljöcentrum, jag har väl avverkat en 200 koncessionsärenden. Vi skapade i samverkan med koncessionsnämnden en praxis undan för undan. Så kvaliteten på beslutsfattandet höjdes. Det blev bättre och bättre till miljöns förmån. Och det innebar ju att det ställdes allt strängare krav på de som sökte tillstånd för att släppa ut föroreningar i luft och vatten. Och vi drev ensamma från Miljöcentrum att koncessionsnämnden måste omvandlas till en miljödomstol så att man fick en mera formaliserad beslutsprocess, och det har vi sedan några årtionden. Och det hemska är nu det vi miljövänner som har verkat i koncessionsnämnd och miljödomstolar drivit fram en praxis som ger individen möjligheter att slåss för sin rätt när det gäller miljöärenden. En praxis som har lett till en formalisering som man ställer hyfsat stränga krav på den som vill exploatera miljön. Nu så
ropar man ifrån alla håll. Vindkraftindustrin, fossilfritt stål, de som ska göra batterier till bilarna. Det tar alldeles för lång tid att få tillstånd, underförstått. Vi hinner inte rädda världen. Det måste snabbas på. Nu vill man bryta upp och slå sönder de processuella förfaranden som har skapats under ett 50-tal år här. Och då använder man klimatet som slägga i det här sammanhanget. Det här vill jag hoppa in lite grann, Björn. Ja. Det här med klimat och miljö får jag intryck att väldigt många blandar ihop. Men det du pekar på är ju att åtgärder som påstås rädda klimatet kan vara väldigt skadliga för miljön. Ja, det har du helt rätt i. Och det räcker ju att titta på de här stora vindkraftparkerna. Där man kan uppe i norr smälla upp hundratals vindkraftverk som tar många kvadratkilometer i anspråk. Ofta i sameland dessutom, i orörd natur. Och samtidigt så miljövännerna som vi då har som tiger still för vindkraften är god. De kan bråka med en skogsägare när han kör ut virket från skogen för att det blir spår i backen när man kör ut virket. Jag var involverad i Hallandsåsen efter skandalen när man städade upp där, ni kommer ihåg Rockagill-skandalen och annat. Det var miljökontroller där under uppställningsfasen och när man sökte nytt miljötillstånd. Det var Naturskyddsföreningen och var livrädd bara för att något källsprång skulle sina så att några blommor inte skulle växa där mer. Men förödelsen när man bygger dessa gigantiska vindkraftparker, det tiger man still om, effekter flora och fauna. Har man inte, liksom, man anpassar ju miljöbalken, man urholkar ju också demokratin. För att det är ju väldigt svårt att liksom påverka som enskild person mot de här vindkraftparkerna. Och man har till och med börjat tycka att man ska införa mutor i form av att, ja, om kommunerna. Man pratar aldrig om människor, man pratar alltid om kommunerna med lojala partipolitiker som sitter och styr. Och så ska de få ett badhus eller en sporthall. Det är ju, ja, det är ju en väldigt otäck utveckling. Ja, det är det. Och det intressanta är att det handlar i stor utsträckning då om samhället. Men man glömmer bort att det är individerna som drabbas. Nu kom det en utredning nyss med en del förslag där man i samband med tillståndet, och det är ofta mark- och miljödomstolen som beviljar det, även ska kunna ge samtidigt, visst ska vi kalla det, ersättning till de skadedrabbade. En ekvation man har byggt upp då. Som bor inom ett visst avstånd från vindkraftverken och det är relaterat till höjden på vindkraftverken med mera. Och bara det, en del tycker väl att det är bra, men i själva verket är det ju anmärkningsvärt om den som meddelar tillståndet också ska besluta vilken ersättning en markägare, en drabbad eventuellt ska få. Sånt ska ju prövas utifrån rättegångsbalkens regler i en skadeståndsprocess. Och det var ju det jag på Miljöcentrum, vi specialiserade oss på. Jag jobbade ofta ihop med Staffan Mikkelsson, gammal kompis och advokat. Vi satte ju pris på miljön genom att stämma miljösyndarna. BT Kemi är bara en av dem. Höganäs-koncernen på 80-talet i Höganäs förorenade våldsamt i närområdet. Åkarna runt om blev svartbruna av utsläppen av järnpulver som åkte iväg ut i luften och så vidare. Och de ville inte installera reningsutrustning. Ja, då stämde vi dem för ett 80-tal fastighetsägare på ersättning för minskade bruksvärden, nedsatta fastighetsvärden med mera. Och vann processen, ja då tvingades de för att slippa fler skadestånd att rena sina utsläpp. Det finns alltså i miljölagstiftningen möjligheter att driva processer. Vi på Miljöcentrum har aldrig förlorat en enda skadeståndsprocess och de här processerna
har också skapat prejudikat som ser också att de har kodifierats i miljölagstiftningen. Det är till exempel idag möjligt att få ersättning för förfulad landskapsbild, för estetiska störningar tack vare våra processer. På 90-talet skulle, processade... Skulle det gälla vindkraftparkerna också? Ja. Du tror att det skulle vara möjligt att driva en sån process? Ja, det skulle vara möjligt. När vi drev sådana här processer, den sista jag drivet, den avslutades någon gång 99 eller något. Det var mot Skoghallsverken utanför Karlstad som störde grannarna våldsamt med luktstörningar. Det stämde de på skadestånd för ganska många grannars räkning. Det vann vi. Jo, det är fullt möjligt. Har du några sådana planer? Ja, jag börjar ju att bli lite till åren, men jag har sagt några gånger att det kanske vore dags, ungefär som Sitting Bulls sista strid, att gripa tag i ett riktigt smaskigt sånt här vindkraftärende. För det är nämligen så här, att har ett bolag tillstånd att bygga en vindkraftpark och innehåller gällande bullervärden och annat gentemot grannarna, så kan man likväl stämma dem på skadestånd och man kan visa att oaktat att de följer bullervärdena så har de orsakat betydande minskningar av fastighetsvärdena till exempel. Ja, det är ju en faktor. Man är inte skyddad ifrån skadestånd för att man, om man följer villkoren, utan när det gäller miljöskador, och dit räknas numera estetisk störning, förfulning av landskapsbilden. Ja, till och med människors oro genom den så kallade SAKA-processen vi drev för flera årtionden sedan. Så det finns möjligheter. Det är en ekonomisk fråga. De här målen vi har drivit under åren från BT Kemi fram till, ja, sista var ganska Gränges Aluminium hette det på den tiden, ihop med SCA fick tillstånd att anlägga en stor industritipp i idylliska Vapledalen. Och det låg 8 fina fastigheter i den där dalgången och så skulle de lägga tippen tvärs över. Från det att de fick tillstånd att bygga denna gigantiska tipp blev kåkarna osäljbara. Ingen ville bo i närheten av denna tipp. Bara rädslan för att det skulle sprida gifter och förfulningen. Kronofogden försökte att sälja en kåk på exekutiv auktion, fick inte ens ett bud. Så jag stämde dem och ja, vi vann det målet. De tvingades lösa in alla fastigheterna till fulla marknadsvärdet. Men det här är en ekonomisk fråga. För stämmer man ett sånt här bolag, går det åt fandern som man förlorar, så åker man på dyrt kostnader. Att Björn, Björn, du behöver en kronprins och du behöver en sponsor. Ja, sen kan vi rulla ut sådana här processer som en matta över landskapet. Ja. För det finns väldigt många personer som är drabbade. Ja. Jag ska säga det bara att vi har kunnat driva med framgång från BT Kemi på 70-talet och framåt sådana här mål och dessutom aldrig förlorat. Det beror på att vi har förenat så att säga naturvetenskap, kemi, fysik med juridik på ett effektivt sätt. Och kretsen kring miljöcentren på den tiden, de har avgått med döden undan, för åren går. Men vi har haft en krets omkring oss som har ställt upp. Så vi, när vi har gått in i sådana här processer, då har jag sagt att vi tar inget betalt om vi förlorar. Förlorar vi så står vi däremot för motpartens kostnader. För annars blir ju folk ruinerade när man processar mot ett stort bolag. Det har vi kunnat göra på grund av att vi har haft över 1000 människor som har stött vår verksamhet. Och sen har vi varit ganska duktiga och då har vi ju använt en Robin Hood-taktik. Ni vet, när man kommer till slutpläderingen i en sån här rättegång, då presenterar varje part sin kostnadsräkning. Och bolagsadvokaterna, de vet ju att de får alltid betalt hur det än går.
Och då kommer de, ni vet, de tar bra betalt, flera tusen kronor i timman debiterar de. Och så får man yttra sig över motpartens kostnader. Och då har jag alltid sagt, ja, det är ju ett väldigt komplicerat mål som med för stora bolaget har behövt ha den bästa av juridisk expertis, som vi får väl acceptera timkostnaderna även om de är höga. Och sen tar jag exakt lika mycket betalt i timman. Och då är det lite svårt för de här bolagsjuristerna ofta att säga, ja, men den där jäkla Gillberg, han ska inte ha mer än 800 i timman, fast de själva tar 2-3 tusen. Utan då står man där och medger då att, jo, men det är rimligt och vördnadsfullt gentemot varandra. Och sen vinner vi, och då betalar ju bolaget sina advokatskostnader och våra. Och på det viset har vi kunnat ackumulera kapital så vi har kunnat driva nästa process och nästa process. Ja, men då har ju framtiden är ju ljus då, med tanke på hur det ser ut idag med... Här behövs en bra entreprenör. Ja, precis. Och bra jurister. Men det är så här alltså. Jag menar, om vi tar en del av de här målen vi har drivit. Vi kan ta Erstorpsmålet, Finspångs kommun för att rena grundvattnet för en hel by på 70-talet. Och kor dog och människor blev sjuka som använde vattnet. Jag började att rota i det projektet 76-77 och analyserade grundvattnet och visade att brunnsvattnet var kraftigt förorenat av arsenik, klorfenoler, tallium. Det rekommenderar jag om ni vill ta liv av någon, för det ingår inte i rutinanalyser. Kommunen hade dumpat sitt lager av förbjudet råttgift som innehöll tallium i en grusgrop, och så gick det ner i grundvattnet. Ja, vi började det målet 77, tror jag det var. Det var avslutat 84, så gav sig kommunen i hovrätten. Och innan dess hade vi suttit i 9 månaders huvudförhandling i tingsrätten nere i Linköping. Det tar tid, man måste vara uthållig, och det gäller alltså att hitta jurister som kan jobba under de här premisserna. Och där kan jag ju ge råd ändå, och det är det att man kan formellt sett så att säga ta över skadeståndsansvaren. Så om, låt oss säga, 50 personer som är väldigt störda av vindkraftpark och har fått sina fastighetsvärden sänkta rejält. Anta att varje fastighet har minskat med vad ska vi säga, 300 000 i värde, och det är 50 fastigheter. Ja, då har vi skadeståndsanspråk på 15 miljoner. Och sånt kan man faktiskt efter en del domar överlåta till någon annan. Det går att handla med skadeståndsanspråk precis som man handlar med framtida elpriser eller vad som helst. Så om några yngre jurister kunde ta sig kast med att driva några sådana här processer, då tror jag det vore slut med byggandet på landbacken. Och det är väl det som vindkraftbolagen börjar att inse. Det. Nu är det ju till havs det handlar om. Därför att där finns det ytterst få sakägare. Och är det ute på svensk ekonomisk zon, så är det ju bara regeringen som är sakägare. Och är det inom det svenska, ja, vad säger man, territorialhavet, som är allmänt vatten, finns det ju allmänhet inga sakägare. Så det har ju varit och är fortfarande mer eller mindre vilda väster när det gäller att etablera sig till havs. Mm. Jag tänkte lite snabbt bara komma tillbaka till det religiösa spåret. För jag noterar ju då att Sveriges andel av mänsklighetens utsläpp av någonting som skulle kunna påverka klimatet är väl ungefär en tusendel. Men vi är, på något vis så är vi så besjälade att vi ska ägna oss åt att ta risker med den svenska miljön för att klara en tusendel utav problematiken. Och det där kan man ju fundera lite grann över proportionerna i. Nu kan jag inte låta bli att citera en rad ur Saltaren här. Tog jag morgonrådnadens vingar, gjorde jag med en boning ytterst i havet, så skulle även där din hand vara med mig. Vilket leder oss vidare till att nu ska ju det hela flytta ut i havet här, va? Och vår regering släppte igenom 2 stora industrianläggningar ute i Kattegat för bara några dagar sedan.
Björn, hur ser du på den här processen att nu ska vindkraften ut i havet? Vad kommer det att leda till? Ja, låt oss till att börja med, vi var ju inne på det förut, säga att det beror alltså på det framväxande motståndet på landbacken. Och sen beror det på att än så länge är det gratis att etablera sig ute till havs inom svenska havsområden, vare sig det är territorialvattnet eller svensk ekonomisk zon. Det är ju inte riktigt klokt. Det är ju ungefär lika stolligt som om norrmännen har lät bolag, privata bolag, borra efter olja på norsk vatten och pumpa upp den gratis. Och helst också borde de ju vara så stolliga så de stod för ledningarna in till land. Det drev ju den förra regeringen att elledningarna till landbacken skulle vi skattebetalare stå för. Ja, men det här är helt enkelt så att man vet att där blir det inte lika starkt motstånd. Och jag menar, runt om i världen gör ju regeringarna så att de ser havet och tillgångarna på havet, havsytan eller mineraler på botten. Det har ett värde, så man aktionerar ut rättigheter runt om i världen. Förra året, till exempel, bara för att ta ett exempel, en vindkraftpark utanför Kaliforniens kust på 151 000 hektar. Det är sådana här storlekar på dem. Ja, det kostade i en auktion 757 miljoner dollar att få den rätten. Utanför New York, New Jersey, förra året, en 182 000 hektar vindkraftpark, kostade när den auktionerades ut rätten till den 4,37 miljarder dollar. Här är det alltså värden som vi delar ut gratis. Och alldeles nyss här så meddelades 22 tillstånd nere på svenska västkusten. Gratis, gratis. Förra året fick Vattenfall rätt att bygga ute på Krigers flak utanför Skåne. Hade man tillämpat New Jersey-priserna skulle de ha varit tvungna att betala 5 miljarder för den rättigheten. Så det är ju inte underligt att man söker sig ut till havs, för på landbacken måste man ju åtminstone betala arrenden till markägare eller köpa mark, men här är det gratis. Nu tillsatte faktiskt regeringen en utredning för, jag tror det är 2 veckor sedan nu, som ska titta på de här frågorna, för nu är det vilda västern. Först till kvarn får först mala, så man ska hitta en process så att man kan få något mer, ja, ska vi säga, rättssäkert sätt att sköta tilldelningen av rättigheter ute till havs. Och då kommer man väl förhoppningsvis att komma in på något auktionssystem och också ta betalt för det. Gratis ska det givetvis inte vara. Tänk om vi börjar då belasta alla havsvindkraftverk med sådana kostnader också. Det är ju inte mer än rätt när de får exploatera vår vind och vårt hav gratis hittills. Nu har vi pratat ekonomi, men du är ju även, du kan det här med miljösidan. Jag får ju intryck av att man tror att om man placerar någonting ute i havet, då är det inga problem för man ser det inte. Men vad kan vi förvänta oss för miljöproblem i havet? Ja, det är ju självklart. Om man tänker sig när man smäller upp en vindkraftpark ute till havs med några hundra snurror, ofta på ganska grunda områden, för det är ju dyrare att bygga på djupet. Om man tänker sig bara fundamenten när man ska fästa 200 vindsnurror på något ställe i havsbotten. Det finns olika varianter. Jag kan inte gå in på tekniska detaljerna, men det är ju mycket stora ingrepp i havsbottnarna. Sen ska vi ju dra ledningar mellan alla snurror och ledningar in till landbacken. Jag var ju, kanske en del av er kommer ihåg, miljökontroller när man byggde Öresundsbron på sin tid. Och blev ju anklagad av en del miljövänner för att vara någon slags miljöförrädare. Faktum var ju att tack vare att jag var miljökontroller där fick jag oanade möjligheter att påverka hela projektets utformning. Det blev ganska miljövänligt. Men då trodde ju naturskyddsorganisationerna
att Östersjön skulle gå under om vi byggde Öresundsbron. Man var livrädd för några bropelare, högbrodelen och lågbrodelen. Det är ju ingenting jämfört med när man nu ska bygga tusentals. Ja, snarare kommer vi nog gå upp i en 10 000 vindsnurror i Östersjön, runt hela Östersjön, innan man är färdig, om det ska bli som EU vill ha det. Då tiger man också still, men man var livrädd för några bropelare i Öresund. Ja, det är märkligt, men det är klart att det här kommer att leda till effekter på fisket givetvis. Andra djurorganismer i havet, växtligheten i havet och så vidare. Och sen har vi ju det som är ovanför vattenytan. Fåglar, flyttfåglar när de drar och så vidare och så vidare. Men det som göms i tö kommer fram i tö, och det är väl ungefär likadant här. Flyttar vi tillräckligt långt bort för ingen som ser det, då bråkar man inte. Och jag är besviken på miljöorganisationerna när det gäller deras attityd till vindkraften, ja, överhuvudtaget. Jag håller med dig, jag tycker de borde byta namn, många av dem. Men just det här med miljökonsekvensbeskrivningarna, att de liksom på något sätt uteblir, de anpassas för att underlätta. Ja, miljökonsekvensbeskrivningarna, där jag tittar mest på landbacken, är usla genomgående. Och jag har tittat lite på en del av de projekten till havs. Det är inte imponerande. Du, så är det. Vad ser du för, alltså, det är ju det här stora ropet på el, att vi ska ha så mycket el. Ser du någon lösning på det? Till att börja med så måste man ju ställa sig frågan: A, varför så bråttom? B, är det nödvändigt att vi ska dubbla vår elkonsumtion i Sverige på några årtionden? Ja, det beror ju på, är klart, vad vi ska använda den till, vilka behov vi har egentligen. Det är ju så idag att man ser från stora internationella intressen Sverige som, ja, den nästan sista orörda vildmarken här i Europa, som ligger öppen för exploatering. Särskilt då som man har en regering och har haft regeringar som tror att elektricitet är lösningen på alla problem. Jag menar, man välkomnar ju, har gjort, kan bara ta flera stora serverhallar som anläggs och byggs här i landet, som bara slipper i stort sett helt energiskatt. De betalar väl, jag kommer inte ihåg exakt vad det är idag, 4-5 kronor kilowatten bara. Och de här serverhallarna, om vi lägger ihop alla som är på gång och finns, så för att försörja dem med el så behöver vi ett par atomreaktorer i Ringhalsklass. Och den förra regeringen lockade hit dem. Man skrev brev till de här stora giganterna inom det här området. Och let's do business, welcome och så vidare. Ja, sen har vi det fossilfria stålet uppe i norr när man börjar att räkna på det. Jag förstår inte var de ska få elen ifrån. Men att ha nytt stålverk i Boden, Luleå fossilfritt. Järnsvamp, Kiruna, fossilfritt. Alla ska ha vätgas gjord genom elektrolys. Och börjar man då räkna på det så sett över ett år, så svarar det mot årsförbrukningen från 8-9. Jag tycker om att uttrycka det som atomreaktorer, reaktorekvivalent. Men det är enorma satsningar här som kommer att sluka el. Och frågan är ju, vad leder det till för vanliga konsumenter? Kommer vi att få billigare el? Och sen kommer nästa fråga. Om vi nu ska bygga ut vindkraften så in i Norden, ute till havs. Ja, vad är det som säger att vi överhuvudtaget här i landet kommer att få den billigt? Vi är ju anknutna till det europeiska nätet. Vi är anknutna till en europeisk marknad. Alltså detta bråttom hela tiden. Jag tror att det är risk att det här slutar med en rejäl ekonomisk smäll. Där de här mångmiljardsatsningarna kommer att sluta i en katastrof där man inte kan räkna hem projekten.
där det inte finns el nog för att driva projekten. Och välvilligt, det här är det åter så att det är ju i mycket stor utsträckning allmänna medel som slussas över. Mångmiljardbidrag från EU, mångmiljardbidrag från svenskt håll. Våra egna pensionsfonder hoppar glatt in där, och AP-fonder, privata pensionsfonder, Folksam med mera. El till alla, ropen skalla, och vi ska bli världens första fossilfria välfärdsnation, som han, regeringens samordnare, säger. Världsbäst, Björn. Ja, och världsbäst, ja. Jag tänker närmast på Molle Lindberg, om ni kommer ihåg honom, predikanten. Jag vet inte om han lever än, men så upplever jag en del av de här förespråkarna. Och problemet är ju att vi är ju i praktiken närmast fossilfria. Om man tittar på nettobindningen i svensk skog, tillväxten överskrider avverkningen så pass mycket, så nettobindningen av kol i svensk skog, den svarar ungefär mot utsläppen från bilismen och industrin tillsammans. Men ändå ska vi rusa vidare. Och det sista här är ju nu att får EU som de vill, och det har väl i praktiken svenska regeringen köpt, så ska vi ju lägga sådär 2,5 miljoner hektar skog i träda. Man ska bara stå där och samla kol. Det är det som samlar mest kol, är växande skog. De borde ju istället, ja men vi är ju i Europas skogsrikaste land, vi kan skog. Vårt skogsbestånd, som alltså, vi tittar på det i form av skogskubikmeter, är dubbelt så stort idag som för 70 år sedan. Vi har aldrig bundit så mycket kol i skogen som nu. Då ska vi lägga 2,5 miljoner i träda, bara låta träden stå till de ruttnar ner och frigör koldioxiden. Det vore ju bättre om EU tvingade fram plantering av skog i stor skala i Italien, Grekland, Spanien, där man högg ner skogen på romartiden. Ja, men vi har väl egentligen aldrig drivit någonting ordentligt i EU. Det enda jag tror vi har protesterat ordentligt mot är väl snuset. Vi går ju med på allting. Jag har kvar Dagens Nyheter när EU-förhandlingarna var färdiga. Första sidan då var stora framgångar för Sverige i EU-förhandlingarna. Vi får behålla snuset och Systembolaget. Ja, det är väl det vi har lyckats med. Ja, och jag menar, och det här beror ju på att svenska politiker är så medgörliga. De ska vara bäst i klassen hela tiden och fråga Bryssel om lov. Jag menar, titta nu på debatten om de här avtraktorerna som ungdomarna har. Det har hänt en del svåra olyckor på senare tid. Ja, då säger regeringen att vi måste införa krav på bälten i bilarna och dubbdäck på vintern. Men vi måste fråga Bryssel först om vi får. Björn, det har varit ett rent nöje att få ta del av dina kunskaper, dina visdomar från ett långt liv. Men nu sitter producenten här och konstaterar att nu får nog lov att dra streck i debatten. Vi hoppas att vi får komma tillbaka till dig vid något annat tillfälle och fortsätta den här diskussionen. Stort tack för att du var med i podden. Och tusen tack Björn. Ja. Tack själv för att jag fick vara med. Hej då.